This is my friend Sorin. Yeah, Sorin, yeah. And he helped me out here. He's actually the master of this train station here. Okay. In this place. Because my bike broke down, so I had a major problem here with the rear cassette, and we managed to break everything out here, and we actually managed to fix it, because I had already stuffed away my bike inside here. He was friendly enough to let me put all my stuff here in the station, in the train station's small house here. So I was going to take the train probably all the way back to Bucharest to get it fixed in the bicycle shop, because it's really difficult to get this rear cassette off. And this is his small train station where he fixes everything. You must show all the stuff here, how it works. It's quite amazing. Hitler did. Yeah. 1945. Yeah. Actually, the Germans did this. Yeah, good. Installed it. Good. And it's really good. He says, so something is good there. So the camp's about, not so many trains. Quite amazing. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Helpful guys. Och det som hände var faktiskt var det att, alltså, jag fick in en stropp då som lossade, en gummistropp som lossade från packningen och åkte in här och snurrade in och låste hela hjulet med de här metallgrejerna och allting, som var helt jävla otroligt. Och det där hände på toppen av, ja, på toppen av berget alltså. Så att, och märkligt nog så, eller lustigt nog så, ja, jag satt ju säkert någon timme eller två där och försökte lösa det där, men fick inte ordning på det då. Och då var det alltså nedförsbacke i 3 timmar till den här tågstationen. För jag hade precis puttat upp cykeln så långt så att den, ja, så att jag har alltså rullat ner nu. Ja, det tog mig säkert 3 timmar ner här. Jag hade några stopp och frågade någon om de hjälpte, det var ju grusväg och sådär, större delarna. Men de kunde inte, de sa att det är nog bara att åka iväg troligen ända till Bukarest för att få hjälp med det här, och man måste ta bort den här ja, nu har jag bytt till svenska, this rear cassette, but that was actually not necessary there. So a small adventure here, but now I will mount the bike again and see if I can continue tonight. It's still pretty early in the day anyways. So, okay, ciao, bye.